Hit him up. That's Nick. Six thousand.
Sí, señor Rogide. Oh, vuole. Ah, aspetta, aspetta. Lo stesso, signor Rogide. Fella! Sì, sì. Si schiena. Sì, signor Rogide. Hola, verde, Luis Amar. Dreads. Cult, Dreads. ¿Qué sea? Sí, real. You're Dreads, Hello. Sì, che vuole vedere. Che stavo per? Nu ska jag kretsa! Vad händer ni i stölden här? Ja. Märker ni det? Vad händer då? Att det är fyrverkerier? Ja. Därför har man pressor. Därför har man pressor också. Ja. Ni är snarare svettig. Ja. Ja. Du är snarare svettig. Woho! Visa. Signor Beroca! Io mi Beroca! Ah! Sorry! Quit! Oh, ah! Ma è per stirare anche io! Vedi, ma stirare anche io! Stick! Och... Ah, krasch! Kan man inte köra den igen? För att krascha. Jag vet inte vad styr den igen, men kan man krascha. Svans. Svans! På autopilot och bara bomba. Hur var det nästan? Hur var det? Det här har jag aldrig testat. Väldigt bra. Vad var det då? Vad var det?
Vad var det? Jag känner på att jag ser det. Nej! Här var jag. Där! Det var roligt! Säger du så? Det här är roligt. Det här är det jag aldrig testat. Aldrig testat förut. Pita. Pita vilka fan. Klappa. Bakom mig. Klappa. Nils, är det? Där är det. Här är det. Jag menar, ja. Vad är det? Vad är det du ser? Ja. Vad är det? På flyg. Ta mig där med i mina länder. Ja. Det är med hörs. Rösta för att kicka Filip, han vet jag. Var käften, fan reka nu! Käll. Massa folk. Rösta för att kicka Filip. Vad är du då? Filip Dingler. Hej då Filip, bitch ass. Vad är det, kontroll? Ja! Jag hoppas att jag reka Filip. Nej men på riktigt, vad fan är smeka? Ja, nu börjar jag åka på det här kället. Kontroll! Hon får lära dig hoppa. Åh, förstå! Kjell, du skulle vara dålig när. Nu klickar du på en breakbox och fan! Då kan jag inte göra så att kontrollen inte funkar. Kontrollen inte funkar, då ska du inte spela PC. Jag har förstört kontroll. Jävla fan! Disconnectar jag dig. Disconnectar jag dig. Då ska jag göra det, men nej! Nej! Det är skräckligt här. Ljud och kontrollen! Funda den här då! Se vad den händer här. Jag vet inte vad som händer. Vad händer utanför? Vad händer egentligen då? Jag vet inte vad som händer! Ta bara kontroll! Jag har en tok i mig här. Därför har jag köpt en ny kontroll för den här packen. Det här är det då. Det här är det här. Det här är det då. Så här gör jag. Ta bara bil här! Det var jag. Fan! Påsar du fan. Alltså jag måste ha gjort källor. Då kommer han ifrån, för jag är i alla fall. Nu är jag FID-grejen, kom igen! Ja, men jag vill invite mig. Invite mig! Ja, vad tjockt det är, fan vad lugnt! Nej, fattas.
Teammate. Håll sig inte. Kom igen, kom igen, Jonas. Kom igen, Jonas. Kom igen, Jonas. Borta. Borta. Ännu ner borta. Fan vad mycket folk som kommer in idag. Kom alla ifrån. Jag är bara offline, kom igen mig. Det är inte mina kompisar, det är inte mina vänner där. Det är en sats i rilsen. Det är inte mina kompisar där. Det är inte mina, de är inte vänner där. Ingen av vänner där, det är inte. Men det är nog någon vän också. Jo, där, Filip. Vad han säger, jag vet. De upptagade med sitt skris. De upptagade med halva jävlar. Han bara står. Nej! Vart tog du vägen? Hallå, vad hände? Ni försvann ju. Vart tog du vägen? Men... Hallå? Är ni kvar i situationen? Vad fan? Vad händer? Vad händer nu? Vad händer nu? Vad händer nu? Hela egentligen. Hela egentligen. Ni är inte kvar vid en session. Ni är inte party heller. Kör och flyga, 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 flyga! Vad händer? Vad händer egentligen? Klinga nästan av. Kom igen nu då! Kom igen nu då! Skjuter på mig. Skjuter på mig. Tja, han skjuter på mig. Tja, för fan. Skjuter på mig, för fan. Bromsa, bromsa, bromsa. Bromsa bilen då! Uppresor. Bromsa, för fan. Kör iväg där för oss. Kör inte. Sluta köra på mig om jag väljer dig! Bilar! Stanna för dig! Vad i helvete skjuter du på mig? Varför skjuter du på mig? Jo, det är tjena! Stanna om bilen är jävla fan. Stanna bilen nu. Ut ur bilen. Skuggubbar. Ut ur bilen. Hur kommer in här av jävla folk på jävlas? Stick ifrån! Hur är folk in här? Kom upp upprättar också! Fan vad jag gör för! Han är los. Lugna här. Kom upp. Jo ni bla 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 bla. Men flytt dem igen! Jag har bråttom här! Härifrån! Allting! Ut ur minorna ska jag till! Spräng allting! Ut ur minor! Lägg ut minor! Spräng allt! Varför jag in alla folk för? Så vi kan också... Ghost eller... Ghost... Ghost... Ghost organization. Flytta på bilarna! Bråttom här nu, i alla fall. Leverera bilen. Och ingen talar på mig. Flytta på det här inne! Säger jag.
Stanna, bromsa, använder dig! Bromsa, fan. Nej, men det hade man i alla fall på GTA 3. Det hade man i alla fall på GTA 3 online. Jag kör in den! Haha, döda! Mitt. Mitt gris. Så är det mitt, så är det mitt. Det får ingen som talar av dig. Nu, nej, chill. Nu ordnar du mig. Nu ordnar du min fucking... Nu är min MC. Ja, nu kan jag göra det. Ja, nu kan du göra det. Kunde ju inte gjort det förr, men nu kan du tydligen göra det. Ja, det blir som... Du sa att du kunde hjälpa mig, men du fucking krävde att döda någon istället för att hjälpa dig med. Har du business battle? Business battle. Bil. Business battle bil. Vad har du ingen här? Kom här. Mia, det här är ju... Hej, hej! Vad är det du gör då? Vad är det du gör då? Vad är det kan du lyssna? Du får förstöra mig och pressa oss av. Skilja! Stick då, ja. Stick då! Men! Kontrolljävel! Kontrolljävel den tiden! Nej, men du tar ju fel bilgubbs! Är det kontroll jag har? Vänta, du måste hålla, stoppa in och dra ur. Släpp den här tiden. Kvinna! Släpp upp. Såhär. Duktig. Spela. Spela ur. Så måste du det. Hjälp för fan, slöpa upp då. Kommer du hjälpa mig nu när en fucking idé hjälper till? Nu förstördes det. Hjälp du aldrig till? Jag tänker till! Jag har Felix, ja. Så jag skjuter på dig. Kom, kom, skjuter på dig. Alla skjuter på mig. Alla har jävlar. Blocka dig också. Kunde du inte hjälpa? Kontrollen kunde du inte. Force Mutual, how can I be of service? I think we can do that. Skojar man? Tror ni skojar?
Vänta bilen. Slänga en snöboll på honom. Vad sitter han för kylning i? Kari. Nej, inte Kari. Ah, Kari. Inte Kari. Eller var det barn här? Hjälp!
Ja, bara laser ska vi göra. Fan, se. Fan nu då. Sen när man kör hela vägen, kolla på skriver samtidigt. Sen det var jag. Upp då, pressar. Upp då, pressar. Upp då. Kom ju. Vad hit? Jag ser inte vad jag gör för att skriva samtidigt. Jag håller på laddning! Jag laddar inte för! Vad headset? Jag gör headset. Ska vi kolla? Men det fanns allt. Utvatt. Out over the water. Jag kommer helikopter också. Helikopter i. Out there. Många sovighetshus. Han var ofarlig. Vad är det då? Pipa för nu då? Jäber! Är jäber här med? Där jäber! Smart, jag jämmer här inne. Smart, jag jämmer här inne. Mitt här basen. Jag jämmer här inne. Singel jämmer på mitt här basen. Smart på det. Smart på det. Jag ser inte vad jag är på listan. Nu är jag helt plötsligt fulladdad. Ska vara fulladdad med det här. Jag måste visa vad jag är tomt. Fena ord. Det är alltså som...
fan, man blockar ju, man blockar ju folk. Klumpa lampad. Ja, jag går in. We go with us. Vale, va a ir. ¿Dónde va a ir? ¡Espérame! ¿Qué va a ir? ¿Un hombre? Yeah, what's the other? Spring hungry. Give me that. That's what I'm.
Fira la vanguardia. Fíjate, mira, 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 Hello. What can I do for you? No problem. I'll get him off your back. Oh, you're not here, Harry. Feel it real. Very well. Don't say it. How are you? Hold it, beat it out.
No, befinn. Och har vi. Jag har ju här i spelen. För det fel för. Det är fel för. Ser du det? Ser du det? Rädda personer andra. Ser du det på kartan? Ser du det här? Där ja. Let's go get your getaway vehicles, huh? They're perfect, untraceable. Det har jag en GLA. Some illicit importers are bringing them through LS. Det har jag en GLA. Hör det här hajst. För att det är bilen. Hör det här bilen. Fattar ni. Kommer fel när jag har bilen. Det är fel. Vi hör till dig. Nej, vi hör till dig. Om du undrar det. Och innan här är smör. Kylskåpet. Okay, get him back here. The getaway vehicle bay has been looking empty. Pengar, ammunition. Kom.
Scheiße. Nu vill jag bort snön för nu är det så jobbigt. Snön blir bara jobbiga här. Ja, men mobil då! Han är ju utan det. Eller han är ju utan det. Jag har bil här. Har ni bil här? Har ni bil här? Ha! Så har ni bil? Så har ni bil här? Jag tar er i bilen. Daily Shots! Ta bort räkningar från spel! Det här är spel! Så det var räkningar i spel! Fucking Rockstar! Ja. Ta bort räkningar från spelet! Bara att du gjorde dumt. Ha det. Peach! Och här är Peach. Kolla den konstiga skor. Peach! Hello baby! Woohoo!
drunk. Sorry. Hey. Hello. Hva skal vi ha i choklad? Åh, choklad! Takk, Emma. Emma. Emma choklad. Emma choklad. Åh, godt. Emma. Who is that? What? Chihuahua. That's the drill, all right. Not so easy to come by one of those, so bring it back to the arcade and I'll look after it.